Ja. Hva er den gummi måtte da? Ja. Var det startparti som kom 45 minutter sen eller var det også? Eller ringer opp? Ja, jeg vet. Nei, vi ble jo litt sena. Hva skal vi gjøre? Rakt fram. Nej, vänta. Inte längre ut. Inte längre ut. Inte nej. Åh, jag vatten i pungen. Hello. Ja. Oj, hej! Nu kittar man! Snart! Nu kittar man! Häpp med! Häpp med! Ja, det var fan då. Det är svårt att stå. Jag måste pitta, ja. Alltså. Rickard, var din flaska? Ska vi kissa i den? Nej. Jag får fan panik ju. Fan, nu har det varit soft där. Har du någon fisk? Det är kan jag få ta den? Fitta. Oh my god! Det är riktigt gott i vattnet. Det är riktigt gott. Det är typ så här gott. Så här gott.